Nordiska museets samlingar byggdes upp tack vare ett stort antal frivilliga. De kallades skaffare och har liknats vid flitiga ekorrar, ständigt på jakt efter föremål. Vid mitten av 1800-talet förändras Sverige och omvärlden i rask takt. Allt fler människor lämnar landsbygden för arbete i städernas industrier. Samtidigt emigrerar en stor del av befolkningen. På bara några årtionden växer Stockholm till en internationell stad. Många människor tvingas att lämna det gamla för något nytt. I denna omvälvande tid möts Arthur Hazelius och Sofie Gravström och blir ett par. Arthur, som sägs ha varit både social och empatisk, är lektor vid Nya Elementar och något av en idealist. Han vill modernisera skolan och anser att fler människor bör få möjlighet till bildning för att kunna ta aktiv del i samhället. Sofie kommer från en bildad prästfamilj och är språkbegåvad, konstnärlig och musikalisk. Under gemensamma resor i landet tycker Arthur och Sofie sig se hur gamla seder snabbt håller på att ersättas av nya traditioner, och de grips av en stark känsla av att det gamla måste bevaras åt framtiden. Arthur är dessutom engagerad i skandinavismen, en rörelse som bygger på tanken att de skandinaviska länderna har starka historiska och kulturella band, vilket ger honom ett stort nordiskt nätverk. I december 1872 formulerar Arthur riktlinjer för insamling av föremål till ett museum. Paret kommer i kontakt med många frivilliga som vill bidra till arbetet, och snart har de en betydande samling i sitt hem. Varken Arthur eller Sofie kommer från förmögna familjer. Utgifterna för resor och inköp är många. För en vän beskriver Sofie att hon sparar pengar genom att dra ner på inköp till hushållet. Arthur är noga med att framhålla Sofies betydelse för honom själv och museet. Till en början visar paret de insamlade föremålen för vänner och bekanta i sitt hem. Intresset växer snabbt och de börjar leta efter en lämplig lokal. Så småningom hittar Arthur och Sofie en idealisk plats i det som kallades Davidssons paviljonger på Drottninggatan 71A. Trots stora ekonomiska utmaningar hyr de lokalen. Skandinavisk-etnografiska samlingen öppnar i liten skala och blir genast mycket populär. Vid den här tiden väntar också Arthur och Sofie sitt första barn. Men det som skulle bli deras livs stora lycka slutar i en tragedi när Sofie dör i barnsäng. Arthur blir ensamstående far och en barnsköterska anställs för att ta hand om sonen Gunnar. Ibland får Dalkullorna som arbetar vid museet se efter pojken. Under en tid är även några barn inackorderade eftersom Arthur är bekymrad för att Gunnar annars ska bli ensam och isolerad, då han inte bara saknar en mor utan också syskon. Trots sin stora sorg arbetar Arthur vidare och gör succé på världsutställningen i Paris 1878. Museet får tillskott i form av en lapphund vid namn Sickis, som egentligen kommer till museet för att stoppas upp och ingå i ett av museets scenerier. Men Arthur, Gunnar och Dalkullorna blir så förtjusta i Sickis att de låter honom leva. För att ge Gunnar ett minne av sin mamma gör Arthur i ordning en koffert med Sofies viktigaste ägodelar. Tanken är att Gunnar ska öppna den på sin 15-årsdag. Kofferten finns än idag bevarad på museet. Arthur har successivt köpt upp marken på Skansenberget på Djurgården för att förverkliga sin andra stora vision. Den om ett friluftsmuseum. 1891 grundar han sitt Skansen och året därpå flyttar han och Gunnar dit. Från sitt nya arbetsrum kan Arthur överblicka stora delar av verksamheten. Under sina sista år i livet blir Arthur allt mer skygg och syns sällan på bild. 1901 avlider Hazelius i sitt hem.
Det är 6 år kvar tills Nordiska museet ska komma att invigas och Arthur får aldrig se sitt livsverk färdigbyggt. Hazelius var hyllad av många i sin samtid. Han var vid sin död en offentlig person och hans livsgärning kom att bli förebild för flera museer runt om i Europa.